Hej, älskling. Tänkte att du ville ha ett litet genrep inför din bröllopsnatt. Om jag säger att det är slut så är det slut. Har du inte fattat det? Hur kan du gifta dig med henne? Jag älskar ju dig. Och... Du har väl aldrig älskat någon i hela ditt liv? Eller hur? Du gifte dig med Julius bara för att du trodde att han skulle få ärva. Jag vet inte vem som är värst. Den fattiga brorsan eller den rika? Du är bara avundsjuk för att jag gör allt du drömmer om. Bo på ett gods, ärver en massa pengar, gifter mig rikt. Monte Carlo nästa. Vad blir det för dig? Borås? Eller är det för dyrt kanske? Jag hatar dig. Annette. Det påminner mig om en kattunge som jag hade när jag var liten. Någon som mjuk och kelig och ville alltid sitta i mitt knä. Men så tog det också slut. Vad hände? Hon frös ihjäl. Men det var en sommarkatt. Och de brukar man ju lämna i skogen när man har tröttnat på dem. Ja, hej. Ja, om du vill skjuta någon så har du en här inne. Annars har du ett annat badrum. Another bathroom over there. I stay here.